armer, slike gutter det vill gamle Norge ha. Då var det sommar igen och dags för mig, Stefan och Morgan att be oss på årets fiskeresa. Vi har haft tur med vädret i 5 år i rad, men denna gång blev det inte som förväntat. Men den här har fan turen varit under förväntan. Under våra tidigare turer har vi lärt oss att man måste vara flexibel. Men denna gången har vi förstått att det inte alltid räcker med plan A och plan B. Ibland behöver man även en plan D. Ja, och lite mindre fordon den här gången, vilket märks. Här har vi Subarun. Det är, som ni ser, väldigt välpackat. Nästan vakuum. Ingen luft. Nej, rymdes i alla fall. Jag fick precis en packning från min kompis. Får och getter och tranar. Nej, inga jättefår, bara har rymare. Min farmors farfar tror jag det var. Han var ju tranodlare. Trandräpare. Ja, men han hade ju en tranfarm. Ja, just det. Då mjölkar man ju dem på tran. Ja, precis. Det var ju då under sillåren här uppe i norra Jämtland. När sillen gick till då, så hade man ju tran. I år var planen att åka upp till Stekenjokk via Vildmarksvägen och vandra sedan över platån till norska Börjefjäll, där vi skulle ha vårt läger och fiska i några dagar. Vi hade en bestämd rut och tidsplan hur och när vi skulle nå dit. Vädret på vägen upp var sådär, men prognosen för kommande dagar såg helt okej ut. Varken för mycket regn eller vind. Likely the son of mine will be found in the mountains where I'm born and raised. I paid my duty as the sunny side cutie. Oh Lord, hear the sorrow in my heart. So I rode my body up the mountain to a place where I can sit in a rocking chair. I rode my body up the mountain. And I'm never going back again, I swear. Det är kalvar med ju. När vi kommer ut på en lite mer upptrampad led. Det var en ganska så bred jock. Vi har gått uppströms och nedströms. Men här hittar vi ett ställe vi kan vada. Så ser det ut. Vi får se om gubbarna tar sig över. Kan jag så kan de. Sol i sinne! Nej, vad var det? Sol i hjärtat, stål i sinne. Stål i ben och armer, slike gutter det vill gamle Norge ha. Underbart. Regnet lättar och solljuset förstärker skönheten av fjällets vier. Vårt hopp om att följa upp planen lever kvar trots den sega starten, där vi tappade en dryg timma för att hitta ett lämpligt ställe att vada över älven.
utmaningar då för en gångs skull. Så det var hela dagen liksom egentligen sedan vi parkerade. Det var en utmaning. Första Jag har hindret. kämpat. Första hindret, det största hindret idag, det var ju den här ån som vi skulle korsa. Det var så djupt. Så det tog oss kanske 1,5 timme tills vi överhuvudtaget klarade att ta oss över. Och nu är väl egentligen problemet att hitta en bra tältplats för det blåser så fan. Det ska blåsa ännu mer så att Morgan är och scoutar en ny tältplats. Det är helt öppet här så att det är svårt. Det är vackert men öppet. Sen är det ju så här också att blåser det för mycket så får man ju blåsa av och omlokalisera sig på plan B. Så är det. Klädret kan vi inte kontrollera. Nej. Men vi kämpar. Kämpar. Vi är slitna efter dagens vandring. Kom mycket kortare än beräknat. Nu blev vi tvungna att sätta upp läger innan det blev mörkt. Don't be a stranger in the night. Take a chance for some romance. Don't cover your eyes. Willow trees know you better than anyone else. It's time you let your guard down for someone like me. I'd say I'm settled and pretty calm. I don't storm in the storm. If not me, then someone like me that knows what to do and how to take care of you. But most of all, that deserves you. The sweetest red cheese I'd ever seen. Frones, here we come. Och sen på måndag då ska det blåsa lite mer, men det är 2 sekundmeter och så ska det duggregna lite. Alltså det är perfekt övningsväder. Ja. Och sen då? Tisdag, ja men det är det som här. Regn, men varmt, 24 grader. Frones är ju... Fan. Det ska vara där på kvällen. 23 på natten. Ja, vi ska dit. Nej, men vi kollar, vi gör så här. Vi gör så här. Du får välja väder. Det är det vädret. Jag kan också erbjuda dig... Sticken Jakob. Det är Det här, det är norsk. Ja, men det ska blåsa. Du, vädret imorgon i Irka. 23 grader. Jag hörde det. Ja. Alltså, vi kan vara nakna. Vi kan vara nakna. Det blir bad. Det blir bad. Nej, det blir inte bad. Det blir nakenbad och spa. Klart det blir. Självklart. Klart det blir. Man måste tvaga sig när man är på fisketur. I Norge är det lag. Jag följer norsk lag. Ja. Tvag i Trones. Ju bättre. Tvag i Trones. Det blir rätt. Stefan, kom ut och titta på månen. Åh, det här blir fint. Nu vill man fota så här lampor i tältet och månen. Fan. Alltså, ska vi verkligen åka till tropiken imorgon? Det här är ju vackert, pojkar. Jag står här och fryser ett par timmar till. Just nu när det är uppehåll i vinden så är det bra. Men imorgon så blir det kanske inte lika mysigt. Fy fan vilket kort det här blir. Wow. Ja, det blir ett bra kort. Det här blir ju grymt. Åka till bilen. Vi har ändå gått 1,7 mil. Ja, vi kommer där bortifrån. Men varför är vi vid bilen för? För att vi har bestämt oss att köra på plan B. Ja. Prognosen för Stekenjokksområdet är sisådär, eller det är väldigt dåligt. Ja, det blåser. Så, Blåser och ska regna. Idag är det fint väder men det blåser som fan och ute på platån så blåste det något så jävulst. Vi kan knappt att fiska. ja, det kommer inte gå och det kommer inte bli trevligt alls att vistas i det området. Nej, så att plan B kör vi. Har det gått?
ska vi säga, man brukar säga över förväntan, men den här har fan turen varit under förväntan. Så är det. För att För att det var så jävla tungt. tungt, ja. Men vi tog oss fram, men det var väldigt dåligt väder och det blåser och det kommer blåsa mer. Inget fiskväder alls. Och det blir regn som fan. Så att, tack men hej då, Stäcken. Nu beger vi oss på nya äventyr. Vi ska till syden, till Jag Norge. tänkte nytt. Norge? Norge, syden. Ja. Ja. Ja, nu är vi i Norge här. Kör mot en del av en ström här som vi ska fiska. Och det är måndag, klockan är snart 12. Och det blir äntligen en premiär för mig av flugfiske för i år här i Norrland. Så nu ska jag doppa min första fluga, kanske om en kvart eller något sånt. Och det tog ska man säga, ungefär 3 dygn då tills jag kommer kunna landa i den här magiska stunden. Det vill säga jag har börjat min resa i fredags på eftermiddagen och nu på måndag vid lunch kommer jag kunna börja det jag kom hit för. Så heja på oss nu! Lite passivt fiske alltså. Någon storlek? Nej, Bra. Det var en liten då. Nåväl. Idag är det söndag och då hunnit med mycket. Vi har brutit läger i Stekenjokk, vandrade 7-8 kilometer tillbaka till bilen. Och så gud förbannat jobbigt med packningen. Det var för mycket vind, det gick inte att fiska där uppe helt enkelt. Vi tänkte nytt, vi tänkte om. Vi ville fiska i Norge så att vi har åkt till Törnsjöälven i Tronäsdalen. Slagit temporärt läger här och håller på att laga lite mat. Och när man ska laga potatissallad, kall sådan, och man är i Norge, då måste man bara helt enkelt köpa römme. En fantastisk produkt som inte finns i Sverige. Magiskt gott. Så det ska vi ha lite till en gjort kärlaknur helt enkelt. Lite potatis, lite vårlök, morötter, paprika, saltpeppar och römme. Mums. Så alldeles strax blir det mat. Det blir mat alldeles. Ja, det är en sen middag idag. Fint folk äter sent, så är det ju bara. Nu är den hemmagjord potatismos som jag håller på att röra ihop. Och sen är det en kärlaknöl, jämtländsk specialitet. Vänta lite nu, potatismos. Nej, potatissallad. Kall potatissallad. Vi är trötta, det märks. Ja. Och så är det kärlaknöl gjord på hjort. Helt enkelt. Till det avnjuter vi lite jämtländsk öl. Av olika varianter. Så Ja, varsågoda. jag dricker då tjeckisk. Ja, tjeckisk. Kan du visa mig hur en portion ska se ut? Oj. Ge mig gärna en sån klassisk diet. Bantningsportion Ja. gånger 3. Ja, men idag har vi gått så in i helvete och gjort oss välförtjänta av rejält med mat. Helt enkelt.
Grönsaker, det är Magnifikt. viktigt. Ja, det är viktigt. Så. Varsågod. Ska du fått det ja. Ja, jättegärna. Vet du vad? Jag smyger på lite mer potatissallad på mig. Ja. Fint ut. Nu tänkte jag så här pojkar. Nu har vi ätit en stadig middag. Vi har ätit nästan 900 gram kärlaknur och 2 liter potatissallad. Vi var hungriga. Vi var hungriga och välförtjänta av en rejäl portion. Nu är vi i Norge och då måste man ju liksom, when in Rome liksom, då måste vi anamma och göra som man gör i Norge och smaka lite norska delikatesser. Och då vill jag rekommendera Stratos. Norsk choklad är lite utöver det vanliga. Och är man i Norge, då dricker man konjak, så är det bara. Det är inget att fundera på. Det är bara ja. Så man skulle kunna säga liksom att om vi dricker mycket whisky på fjället i Sverige, då är det konjak som gäller i Norge. Konjak, det som gäller i Norge. Och är man på älgjakt i Norge så ska man alltid bjuda på konjak om man skjuter storoxen. Så är det alltså. Så är det. Så, ja. Spännande att höra vad ni gillar Stratos nu här. Bara namnet till jag. Ta lite Stratos och lite konjak. Lite eller mycket? Mycket. Ta mycket. Hur mycket choklad äter du på en genomsnittlig vecka? Försöker verkligen tänka till liksom varje gång. Så max per vecka 1,5 kilo. Men det är liksom, det går gränsen. Nej. 1,5 kilo? Per vecka. Skojar du? Nej. Max. Nej. Vad fan är en sån här stor? Är det 400 gram en stor kaka? Ja, jag vet inte. Jag tror det var 200 då. 200 är det ju för Då fan kanske bara. står jag på. Kanske är det mer. Om den är 400 då ligger jag på 3 kilo. Nej. Nej, men på riktigt Nej. nu. På riktigt? Mm. Nu filmar jag. Jag går och tänker. Jag rundar av kameran. Jag tänkte så här att Sverige och Norge är ju broderfolk. Men det är ju liksom lite så här hatkärlek. Man måste ju tampas om vem som är bäst hela tiden. Norge har alltid varit lite lillebror. Så jag tänkte att under den här veckan här när vi fiskar mest med fluga. Men vi kommer också att fiska med drag. Och då hittade jag spinnare som är Sverige-Norge-spinnare. Så jag tänkte att ni får en varsin uppsättning. Ni ska fiska med både och. Och sen ska vi räkna fiskarna och se vilket drag funkar bäst. Är det Sverige eller Norge? Så vi kör en liten landskamp helt enkelt. Spännande. Är det bestämt alltså hur mycket? Ska man typ varva mellan en halvtimme eller är det... Nej, men försök att göra ungefär jämnt och så får vi se Okej. vilket som funkar bäst. Mycket Yes. spännande. Jag tror faktiskt på Norge med. Ja, färgmässigt så tror jag också Ja, det. tror du? Fast alltså gult, öringen gillar ju gult. Och vi får se. Vi får se. Spännande. Vi förflyttade oss till Norge med nya planer. Men vädret var inte på vår sida. Den tidigare utlovade gynnsamma väderprognosen höll inte. Och vi möttes av en skräckrapport i våra väderappar direkt när vi vaknade på morgonen. Vi bestämde oss att fiska längs älven under hela dagen och började fundera kring plan C. Då det blev klart att vi inte kunde stanna i Trones med väderprognosen som utlovade ihållande åska, kraftig regn och starka vindar. I'll pick you up in my 59 Ford. We head on down the road until we get bored. Just you and me and the sun and the wind. If the rain should start falling, we'll head home again. Everybody else can see where we've En been. riktig bjässe här nu på mitt klass 7. Oh, ain't no ordinary love we got going on. At the end of the world, together forever is one, and I'll wait. Så Morgan.
Ja, det går inget bra. Vi har åkt upp och ner och hit och dit från själva idag. Både fiska i lite strömmande och kulpar och flyar som det heter här i Norge. Men det är småfisk bara. Så att, ja. Det är fisk i alla fall. Ja, någon enstaka, men det var det ganska magert. Så är det. Men omgivningen är ju fin. Det är jättevackert här. Otroligt vackert. Vi har fått käka glass. En fördel med bilburet fiske är att det är närheten till glass existerar. Exakt. Ja. Jag känner sig inte ensam i alla fall. Nu är vi i Norge. Otroligt vackert land. Det finns allt man kan tänka sig. Fjäll, surplande bäckar och åar och tjärnar. Och massa med fisk. Varför vi också kommit hit. Och här har vi ett riktigt snyggt kok. Och jag tror att det är här jag vill bo. Så nu tänker jag erövra det här huset. Och bosätta mig här. Haha! Ja, nu är vi i Törnsjön och vi är på Saltbacken. Egentligen så skulle vi ha avnjutit det här utomhus, men vädrets makter är icke med oss denna tur. Så vi bestämde för att göra en avstickare hit. Duschat, mycket skönt och gott. Men vi fortsätter på temat norska specialiteter och då har vi då alltså sommarkotletter som inte finns att få tag i Sverige. Det är helt vansinnigt konstigt för det är så enormt gott. Rökta kotletter som vi har grillat och vi har lite örtpotatis, vi har lite norska kantareller och en whisky, peppars eller konjak och pepparsås. Konjak såklart, vi är i Norge. Ja, och lite rödpang på det. Herregud! Skål! Vad serveras till den då? Vad är det för rödpang? Chill out! Chill out, bloody motherfuckers. Chill out. Hugg in. Skål på det. Skål. Jag skickar bilden på en öring jag fick till Algot. Och först han skriver: den har du tagit på bottenmeter. Johnny boy, you got your boots back on, kicking dust in a new direction. Johnny boy, you built a house of love upon the hills of Tennessee, yeah, where hummingbirds are flying in the sky. Dreams are coming true. A magic place where you can count the stars. Just lay down in the middle of the night, look up to the sky. Hände Morgan? Ja, men landskampen har tagit fart. Igår så gick det ju dåligt. Det var ju 0-0 då. Men vi har haft 1-0 till Sverige hit idag och nu har vi en på gång här för Norge så det står 1-1. Oj. Jättefin. Oj, den där så krokat konstigt. 1-1. 1-1 i landskamp. Snyggt. Snyggt.
Snyggt. Första fisken. Av lite size. Ja, precis. Härligt. Vacker. Mycket vacker. Ja, nu har vi en ny uppdatering i tävlingen. Och det verkar vara 2-1 nu för Norge. 2-1 till Norge. Och det var en fin exemplar den gången. Ja, den här var större. Den var riktigt vacker. Ska vi titta på det? Den var ju jättefin. Titta. Här har vi med Norge-draget. Norge-draget in i munnen. Och 1 poäng till säkrat för Norges del. Grattis Morgan. Tack, tack. Och där ser vi Stefan som verkar drilla ytterligare en finare fisk. Om jag har förstått rätt så är det Norge-draget igen. Vi ska gå och titta på det alldeles strax. Ja, det är så. 1 poäng till för Norge säkrat och det är 3-1 nu. Vi ska gå och titta på fisken alldeles strax. Okej Stefan, berätta lite om läget nu då. Ja, efter att ha hört Morgan prata om Norge, och är man i Norge så testar vi en liten Norgespinnare som avväxling. Jättefin öring. Otroligt vacker. Oj, det här var lite ljusare i färgen också. Kan du ta några foton också? Absolut. Lyft den bara en gång i filmen så vi ser den. Ja, tjusigt. Fint. Kan du berätta vad det är någonting Morgan? Det här är orrbröst. Och schalottenlök och soja och salt och peppar. Det är alltså en lunch. Och så har man på lite parmesansås. Det blir smaskens. När man är i Norge så måste man ju avnjuta de norska delikatesserna. Vi har plockat med oss några sådana. En av de bästa är såklart den här champagnebrus eller villa som det står. Godare läsk finns inte helt enkelt. Punkt slut. Vad är det tillverkat av? Är det vindruvor? Jag vet inte. Det är vanlig läsk, det står inte. Det är någon konstig smak som inte... Hemlig recept helt enkelt. Ja, det är något sånt. Typ cola. Nej, det finns ingen läsk som smakar likadant i Sverige. Och till orre? Till orre är det ju liksom superbt. Det är det ska serveras till. Ja. Roligt gott. Rumpan är ren. Herregud vad du ser ut. Är den smutsig? Ja. Varför sitter du i bäcken? When I go to reach out and to roam, there is no perception of a home. For when it's all been said and done, I know how to act when nothing's what it seems. For a while
Denna dagen har vi vandrat upp och ner längs Havdalsälven och fiskat intensivt hela dagen. Det blev inte någon större fiskelycka trots vackra och lovande platser. Det kom en del regn under dagen och nya väderrapporter varnade för rejält åskoväder även här senare på kvällen och natten. Making a new start for a while. All I see is perfect shadows all around. And no, there's no room for one-track minds anymore. So much for me to do, so many things to prove. Don't feel like waiting anymore. The night is closing in, I'm bleeding through my skin, but I won't run away this time for sure. For a while, all I see is perfect shadows all around. And no, there's no room for one-track minds anymore. Brutalt tungt. Du ser ju, det är en 7:a jag har. Det är en klass 7 jag har. Du ser ju spö. $500 gram kanske, du får se. Ja. Den där är fin. Men kolla vet du. Jävla fighters. Ja. De är helt sinnessjuka. De är så starka. Ja, den var fin. Fin. Kul. Fish on. Fish on. Jag jobbar Stefan. I våran följetong norska delikatesser så har vi nu kommit fram till det självklara valet när man är på tur. Den här turen, fisketuren, har ju inte riktigt blivit som planerat kan man ju säga. Men nu är vi på tur ändå, elda lite och då måste man ju bara äta grillflunch. Det är obligatoriskt när man är på tur. Varsågod. Tack så mycket. Avnjutes gärna en kokkaffe i en träkåsa. Morgan, du har ju pratat mycket om norska kulturen och mat och så med musik då. Är det Olle Ivars och dansband som gäller? Eller vad är det? Ja, det är det väl för en del såklart. Men det största förutom AHA i Norge är ju black metal. Det är ju liksom härifrån vi har grunden till den genren helt enkelt. Ett så vackert land så skapar man musik ur hat, blod och våld. Ja, så är det. Det finns ju en fantastisk dokumentär på SVT som heter Helvete som handlar om Mayhem till exempel. Första stilbildande black metal-bandet. De drack för övrigt, alltså de blev väldigt inspirerade av den här ölen, pratar de om. Det är så speciellt med den. Ja, jag vet inte. Jag har köpt med oss den för jag tänkte vi skulle testa. Och se om vi blir också. Ja, man får någon sån här där. Känslor för död och blod eller om det bara är tull. Jag vet inte. Skål då. Den blir god i alla fall. Skål.
Vad gör du i duschen? Erika, Vad sa du? vad gör du i duschen? Ja, men vi har precis försökt lokalisera reva i hörnorna. Varför kommer du inte ut för? För att jag är lite fast här. Du har trasslat. Jag trasslade igen. Och den droppar vatten, så jag skulle gärna uppskatta lite assistans. Tack. Jag letar efter. Vill du släcka mig här? I Salbacken, heter det så? Och vad händer nu då? Ja, då måste vi såklart äta något av det norskaste som finns, och det är våfflor med jordbär, syltetøy och römme. Och sen har vi ju prövat oss på en norsk nykomponerad dryck, en Norwegian coffee, att jämställas med Irish coffee. Men istället för grädde så har vi römme i, eftersom römme ju är så fantastiskt. Bitar. Oj, det är inga små våfflor. Det är bara 2 kvar. Ja, det blev bara 5. Ska vara. Railings nationalfilm i samarbete med anrika jämtländska bondparter. Med varma underställ och en sprakande brasa spets planer för att fånga en legendarisk öring. Efter en noggrann planering skall gossarna gymnastisera. Den vinkande kamen skall sträckas upp och de reumatiska knölarna skall jagas ur kroppen så att fisken kan fortgå utan kroppsliga besvär. Nu är det nästan färdiga. Nu ska det ödmjuka sig ett par stärkande framåtböj, si så här. Vad händer? Oj, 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 en liten abborrackare fångas under gymnastiken. Då var det dags att dra till fjälls. Den jämtländska fanan smattrar i vinden. Det står i Stekenjokk i södrarna. Vädret är olidligt. Och starka vindar, regn och moln tornar upp sig i horisonten. Det faller sig inte för fjällfisken. Dags att omlokalisera sig. Mörka brusande jämtländska älven som tornar upp sig i skogslandskapet. Till seg och list skall den mytomspunna storöringen luras upp på kroken. Vad händer? Något har krokats. Kan det vara en bjässe? Ja, kanske inte denna gång. Men ett fint exemplar på cirka 400 gram. Bättre lycka på nästa tur.
Hej Stefan, vad är det vi gör nu? Nu har vi precis kommit hem till mig i Nälden. Vi har ju varit i Hortagen och fiskat idag, strömmande vatten, torskstömmen och regnsjö, detta är det så? Utloppet av Rängen. Utloppet av Rängen. Vi har ju fiskat otroligt många vatten och hela tiden blivit jagade av dåligt väder, blåst eller någonting annat djävulskap. Så man kan säga att vi har varit väldigt vagabonderande. På resande fot. I resande fot. Men vi har en riktig fiskedag kvar. Imorgon blir det Näldsjön och då kör vi fiske från båt och vi satsar på såklart en grov öring men även stor gädda och abborre. Vi kan väl säga att vi har prövat massa olika typer av fiske och vatten i olika miljöer på den här turen. Det är fluga och det är alla typer av flugor. Det är käknymfing, det är streamers, det är torrflugor. Vi har spinnat, vi har skeddragat, vi har metat, flöte, botten. Vi har gjort med det mesta som går att gå. Vi har fått en hel del fisk har vi fått. Några helt okej. Men den där bjässen, den saknar vi. Imorgon kommer bjässen. Då händer det. Nu är det dags för lite biffsnadder, norsk specialitet. Det är det vi har siktat in oss på här under resan också. Den norska delikatessen. Norge, 1-0 idag. 1-0. Vilken seger! 1-0. Vi är inte klara. Open up the window. I'm breathing in the last of September. I can feel the wind blow, and the late summer sky is like a giant ember. Everything is turning into gold. Då var det sista dagen på fiskeresan och sista chansen att få en fångst värdig våra insatser. Det blev kraftigt regn och blåst. Vad annars på denna tur? Ingen större fiskelycka denna dag heller. Några små abborrar bara. Landskampen mellan spinnarna slutade 3-1 till Norge. Vi hade en vecka som bjöd på en kedjereaktion av motgångar i form av väder och ostadiga prognoser. Det vi tar med oss är att vi hade trots allt en fantastiskt trevlig tid ihop med spännande upplevelser i naturen, gemenskap och god mat. Vi är också så här i efterhand ganska stolta över våra insatser och målmedvetenhet. Hoppas att ni tyckte om filmen trots tråkigt innehåll rent fiskemässigt och vi ser fram emot nya äventyr under 2023. Going on.